välkomna tillbaka till en ny video. Ni är så jävla välkomna. Det var länge sedan sist. Jag har haft lite mycket att stå i. Men nu kör vi igång. Flashback. Åh, vad trött jag är på det här. Stå och låsa upp där i 200 år för att komma in. Nej, jag ska skaffa mig en sån här port där man trycker på en knapp bara så åker det upp. Det ska jag fan göra nu på en gång förresten. Nej, men jag tänkte hur svårt kan det vara liksom. Jag gick in på JVR Door, ja, beställde hem en port och tänkte att jag började väl demontera den skiten. Och så kommer den lagom till jag är klar här. Vad fan är det här? Vad fan är det? Jag bor med låser. Jag laddade där, vet du. Jag laddade vapnet där. Det funkar inte. Vad fan är det här? Vad fan är det för skit? Fan! Det handtaget har ju... Kan man inte vrida den här jäveln? Det måste ha skitsam. Så, kör vi. När jag sitter där och kapar så slår det mig att jag har inte en jävla aning om vad jag håller på med. Jag går in på JVR Door igen och kryssar i att de ska kontakta mig. Vilket de gör, då ringer jag upp nästan direkt. Dagen efter dyker de upp med porten. Och grejen är att jag skulle ha kapat upp här och gjort ordning innan det skulle monteras. Jag hade inte gjort klart någonting såklart eftersom jag är så jävla... Jag fattar inte vad fan jag håller på med. End of flashback. Så, nu ska vi se det. Där borta bor jag. Nu ska vi se. Kolla. Vad sjukt. Jag vet inte hur långt det är, men det är en bra bit dit alltså. Hur tryckte jag? Men nu kommer porten ner. Rätt bra grej va? Någonting som är jävligt bra. Det var att de har dörrar som ser precis ut som porten. Så där har jag satt in en jävel. Och sen ska jag måla grunden i samma färg som porten. Så kommer den vara helt kamouflerad sen. Rätt gött där. Fan bröt det var här inne då. Så funderar ni på att byta port hemma eller bygga ett garage eller vad som helst. Gå in på JVR Door. Tryck på länken högst upp i beskrivningen så kommer ni till dem. Det här är helt ärligt alltså. Det är kvalitetsport fast till budgetport. Pris, om ni hänger med vad jag menar då. Den isolerar asbra, det är dyngvarmt här inne sen jag satt in den här porten. Klicka på länken. Ni kanske undrar vad jag håller på med, varför jag inte lagt ut någon film på länge och sådär. Det är för att jag har jävligt mycket att göra just nu. Bland annat så är planeringen inför YouTube-racer 2021 i full gång. I år så kommer det vara mycket större, mycket bättre. Det kommer vara helt sinnessjukt. Typ alla som var med förra året än så länge har sagt att de ska vara med. Och vi utökar så vi kan ta in 10 YouTubers till. Och i år... Så höjer vi även vinstpotten. Det är 10 000 till ettan. Det är 5 000 till tvåan. Och det är 2 000 till trean. Plus att man kör en pimpning i det här racet. Och den som vinner pimpningen. Tidigare har varit så här att den som vinner pimpningen. Den vinner också startplats nummer ett för att starta först. Och så är det i år också. Men. Den som har gjort bäst pimpning. Vinner även 10 000 kronor. Så är det YouTuber. Gå in på youtuberacet.se. Klicka på anmäl dig som YouTuber, så skriver du ditt namn, din YouTube-kanal och så skickar du iväg det. Det är bara en intresseanmälan, så svarar jag dig sen. Precis som förra året så kommer vi köra ett race för företag och privatpersoner. 40 bilar som får köra 2 timmars lopp, precis som YouTubers gör, fast efteråt. Har du företag och liksom brukar typ bjuda firman på julbord eller att ni åker iväg på någon spa eller någonting, skippa det år, ta det här istället. Det är det roligaste jag har gjort. Det är det roligaste jag har gjort i hela era liv. Och det kommer höja stämningen på firman. Det är sjukt bra, sjukt kul och avdragsgillt. Är du företag eller privatperson och vill anmäla dig till det här racet så är det först till kvarn som gäller.
in på youtuberacet.se, anmäl dig som privat eller företag och sen är det bara att handla. Allting ligger uppe nu på shoppen, så det är bara att beställa. Först till kvarn är det som gäller. Det kommer bli helt insane. Det kommer bli så jävla kul. Om ni liksom saknar mig så här när jag inte lägger ut filmer på YouTube, så kan ni följa mig på TikTok eller på så här. Jag skaffade en TikTok, det är helt sjukt. Jag la ut ett inlägg. Fick 300 000 visningar på ett dygn. Ni kan även följa mig på Instagram naturligtvis, det heter jag Jonas Livros. Där lägger jag upp grejer på story hela jävla dagarna. Så om ni saknar mig så kan ni följa mig där. Om ni inte saknar mig så följer ni mig ändå, för det förtjänar jag. Och precis som i alla andra videos så låter jag ut pengar till tittarna. I den här videon så låter jag ut 500 spänn till två personer. Det enda du behöver göra är att gå in på min Instagram på det här inlägget. Och kommentera din favorit YouTuber som du vill se i YouTube-racet. 500 spänn på Swish. Nej, men det var det dejs. Vill ni provköra den här go-karten får ni komma till YouTube-racet. Jag ska ta med den dit. Det finns en go-kartbana där. Kan vi tävla? Kör på tid. Den är helt sjuk den här även. Den här go-karten gör 0-100 på 2,5 sekund. Och ja, du kommer väl upp i typ 200 blås på en go-kartbana. Helt sinnssjuk. Helt insane. 125 kubik. Tvåtakt. 50 häst. Glöm inte att annonsera på brabis.se, det är helt gratis, det är som Blocket fast helt gratis. Lägg ut annonser där, köp grejer där, så ses vi i nästa video. Ha det bra, hej!